Och så. Jag kom just in från att ha varit ute, eller stått ute med Marita för att hon skulle till sin träning och hennes kompis hämtade henne. Så nu är jag nästan mot en del. Och nu väntar jag på att mamma ska komma hem. Jag var till er och smita. Ja. Imorgon är det jag och mig. Jag vill inte se fram emot så jättemycket. Jag tänkte så kul att vara till med mig. Jag var där när jag var. Så ja. Och jag är ganska avundsjuk på Marita just nu. Det är för att hon har fått en iPhone. Det är det jag också vill ha. Visserligen har jag den här. Men alltså, den är inte lika bra som iPhone. Så ja. Jag vill ha en iPhone. Antingen bara 4 eller 3 som är 4. De kostar sig cirka 5 700. Eller i alla fall en GS. Så... Vet du vad jag ska göra? Jag har inte råd med en iPhone nu. Så ja. Jag har inte så mycket mer att säga nu. Förutom att jag typ... ska logga in på det vanliga jag brukar göra. Så sen ska jag vänta på att 1-2 på liv och dag ska börja. Så ja, men det här.